Tjena simmans, jag som är Falk och välkommen ska vara till lite ny Minecraft-videos. Ni som inte är mycket för Minecraft, jag vill ändå titta på den. För jag gillar Minecraft och vi kör survival games, Hunger Games, what the fuck is that? Men jag är här med min kompis Erik och shit, det spannar upp bredvid mig. Men by the way, vi går och tar kistan, sen springer vi bakom oss, okej? Okay. Jalla, jalla. Men, jag vet att det kanske är många som gillar Minecraft och det är därför jag vill uppa det. Och ni kanske undrar liksom, vart är dina dead spe- oh, diamond. Åh, du tog alla va? Här, spring bakom oss. Jag tog en. Här kom, bra, spring. Men jag vet att det är mest typ COD-fans på min kanal, men jag vill liksom... Jag vill liksom ändå uppa lite Minecraft, för jag tycker också det är väldigt roligt. Men jag har faktiskt lagt ner lite Space-serierna. Inte helt, men jag tror... Akta, jag borde akta om jag gör dig. Spring. Jag vet. Låt dem då, jag gör dig. Bra. Nej men jag hoppas verkligen att ni gillar Minecraft som sagt. Jag tycker ändå det är riktigt skoj spel och liksom jag vill verkligen uppa det. Och ni som gillar Minecraft, glöm verkligen inte att droppa en jävla like så blir det jävligt bra. Men jag är faktiskt nu på det här, eller jag har spelat det någon gång ibland. Men det var ett tag sedan sist så... Shit. Där är du ja. Du, kom. Eller, bara håll dig där om du har lite kister. Men jag skulle nog inte gått dit om jag var dig för de har svärd. Jag borde åka ut till där. Vart är du? Bakom där. Vi springer hit, fan kommer. Dock har jag två mat på mig. Men jag vill verkligen tacka er alla för 270 subscribers. Alltså det är verkligen underbart att se en jävla stor kista. Fick lite armor. Ej, vad händer? Det är en fight där borta. Gå inte dit bara. Du, här är en skog, här ska vi. Gå. Ta dem. Yes. Här, ta skog. Men ni som vill vara med på någon Minecraft-avsnitt någon gång. Bara försöka kontakta mig via YouTube. Skriv ett privatmeddelande eller så får ni skriva i kommentarerna. För det ser jag verkligen fram emot om ni vill göra. Okej, inget här. Och jag ber om ursäkt, Eriks mick, eller... Hans mick inte direkt den bästa. Den kan lagga lite då och då. Och jag hoppas att ni verkligen inte skriver någon kommentar om det. För det gör den. Hur fan kom den? Där. Jag bara, hur kom det över? Wanted. Och jag hade faktiskt tänkt... Jag gjorde en Minecraft-server. Som gjorde lite... Typ ville joina en video. Men vi spelar... Ja, vi börjar om. Nej, men inte kör. Du kan ta dem. Du kan. Men kom då. Ja, vi tog han. Surrender Diamond du mig, eller? Diamond vatten. Surrender du mig? Erik? Ja. Shit, jag är lite scared här. Okej, men Erik drog tyvärr. Ja. Lite tråkigt kanske, men det får jag ta på egen hand. Det kanske är lite tråkigt för Erik. Oh shit. Fick knapp. Men. Ja. Det får jag ta över. Åt stensvärd. Ska inte berätta om... Ni också. Och just det. Jag har fått två nukes idag. Båda light machine gun och ja. Jag tror jag hade Eriks pappa där, men det är ingen fara. Ja. Du går upp på berget, där finns en chest. Sorry. Nej, lugnt. Det är bara... Fett fel om jag råkar hoppa ner nu. Som jag var på väg att göra. Det är bara fortsätta och berätta om din nuke. Två eller mer. Light Machine Guns, Nukes, ME, RPD och AUG. Så de kommer någon... De kommer någon gång i helgen. Ska bara sikta in här. Vi träffar ett skott, så han har ganska lite HP. Ja, vi går mot han.
Han är kvar där på botten. Nu går han mot dig, han har stensvärd. Ja, han går han. Jag tog han. Alltså det går riktigt bra nu alltså. Men jag har två nukes och alltså det är därför jag kan leverera nukes, för att ni tittar på mina videos. Om inte jag hade haft er hade jag inte kunnat fått en nuke. Vänta. Oj, två. Om jag hittar en, ser någon workbench någonstans? Nej. Fuck. Bara har du två diamonds? Nej, två irons. I got. Men mitt senare projekt är att skaffa Minecraft-server, för det är verkligen en sak jag vill ha. En 24-7 och så att man inte kan förstöras andra grejer, för jag vill liksom kunna ge ut min IP-tal så alla kan spela med mina subscribers. Det är tyvärr inget jag kan skaffa just nu, för jag vet inte vad man gör. Någon som vet där ute, bara kontakta mig helt enkelt. Ja. Men, ja. Shit, jag glömde säga. Har min hamster låtit? Nej, inte. Oh shit, vad tur vi har. För att han brukar snurra sitt hjul och då brukar det låta. Men just idag gör inte det. Men jag glömde säga det att ni som inte verkligen gillar Minecraft, eller ni som kanske gillar Minecraft, ni kommer komma upp en Minecraft-video typ någon gång ibland, max en gång i veckan. Fler kanske det blir senare om, ja. Men ni kanske kan tipsa era kompisar som gillar Minecraft, så kanske någon börjar titta på mig. Det skulle vara skitnice. Så ja. Men jag är mest för COD och Minecraft, ja. Det är en kista här uppe. Jag känner, det är ju en grotta här nere. Ja, jag såg den, men jag går dit sen. Det är en grotta här nere. Kolla. Ska bara... Den du. Den du. Du visste väl om den också, va? Nej. Fast fanns ingenting i den. Den kista, by the way, där. Men ja, nukesen kommer nog på söndag, tror jag. En av dem. Så vi har en på lördag, tror jag. En på lördag och skiter i söndagen. För jag vill liksom ha gameplays kvar. För att jag känner att nu har jag uppat en video per dag, var dag. Och jag känner att det är lite för mycket. För jag vill liksom att ni ska längta till nästa video. Jag tror en chest där uppe nu. Uppe på berg. Men jag vill liksom uppa så att ni ska längta till mina videos. Så det inte blir typ så här... Ja, men nu kommer han upp en idag och en idag. Visst, vissa tycker om det. Skriv gärna det. Vad tycker ni? Ska jag uppa en video per dag? Eller typ varannan dag? För jag vill gärna veta. Men jag tror jag uppar en video per dag för att... Ja, det var bara skitsaker där. Jag uppar en video per dag för att... nu har jag fått en shoutout av Kronas då. Och det är därför jag håller på med... Ja, att jag... Ja, så jag håller på uppa videos för att ni ska tycka det är roligt att jag lägger upp videos. För jag vill liksom hålla er kvar till min kanal. Ja, ni fattar säkert. Men vi borde leta efter folk som vi kan döda. De är där i mitten och har lite dansparty. Ja, de är där, okej. Okay. Då ska jag också gå in och albatrausa lite. Så jag tror att de kommer döda dig. Jo, kolla min arm. Swag. Nej, han luras. Det är ingen av dem här i mitten. Kolla där jag är. Är det någon nära? Okej, vänta. Han är där. Ja, mm. Ah, han är bakom dig, bakom dig, bakom dig, bakom dig, bakom dig. Nej, jag tror att han är närvarande. Team. Jag ska döda den i slutet. Skippa, yes. Typ. Jag ska döda den. Du kommer inte kunna döda den. Fucking diamond sword. Ja, men om man letar efter en chest. Jag ska försöka döda. Jag ber dig. Wow. Thank you. Vi ser ju proffsmannen för team och med teamet.
Ja, det var därför han skrev team innan. Ja, fast. Ja, det var bara att gå mot mitten. Det är där de är. Och det är meningen att jag ska döda honom i slutet. Men det kommer inte gå så bra. Åh, jag fick 2 diamonds. Åh, workbench. Hittar du? Jag behöver workbench för jag har 2 diamonds. För efter honom. För då kan jag döda honom. Då kan jag döda honom. Det finns en workbench mitt. Ska jag döda honom då? Nej. Alltså det är 4 stycken andra där också. Oh, men döda honom. Döda honom då. Alla börjar springa mot det. Låt dem dö. Go, yo, go. Hey, han teamar ju om mig. Jag kommer dö. Han kommer in och hjälper. Jävlar, vad bra va. Han springer in. Varför hyllar jag inte upp mitt liv här? Åh. Det blir en stark kamp. Och den som David teamen och jag sticker iväg. Och David dör. By the way, hoppas ni verkligen gillar videon. Man kan se att jag vann faktiskt. Nej, jag skojar. Nej, men. Oh, för din kompis vann. Den som måste vann. Men ni har gött. I record. Men by the way, hoppas ni gillar videon. Och glöm inte att ge ni en like så får vi höras. Like a hoe.